Läsning ur Att kunna känna doft av frostrosor av Mariana Mattsson, kapitel 27. Han begriper ju inte ett bär. Hilmar satt och tokstirrade på lilltallen framför sig. Ögonbrynen ovanför de fjällbäcksblå ögonen var rynkade och en lock av det honungsblonda håret hade ramlat ner i pannan. Han strök irriterat bort den och fingrade på sekatören medan han grubblade. Han försökte tänka som en tall. En gammal, uråldrig fura. Inte så lätt för en 10-åring att förvandlas till 200 i ett huj. Men han ansträngde sig till det yttersta. Han var nu en tall som stod lite utsatt och vindpinat längs med vägen upp till rengärdan. Knotig och sned, men tapper och uthållig. Det var där, längs vägen, som han hade hittat det här perfekta exemplaret. Han hade anat potentialen i råmaterialet och grävt upp det knappt linjalstora bonsai-ämnet. Försiktigt slagit in rotpaketet i en plastpåse och sedan trampat hemåt på cykeln i en väldans fart. Hemma hade han valt ut en låg och vid kruka och tagit den med sig ut till växthuset och jordboden. Där hade han blandat till sin egen jord av grus och flisad bark från farfars sågplats, lite lekakulor, en aning vitmossa och riven barkmull samt lite vanlig jord. När blandningen rann tillräckligt luftigt och poröst genom fingrarna fyllde han krukan. Han kortade in de grövre rötterna en del så att plantan rymdes i krukan. Genom rotbeskärningen skulle framväxten av nya tunna sugrötter främjas. Det hade han lärt sig i ett filmklipp på nätet. Till sist vattnade han rejält så att substratet slöt ordentligt runt rötterna. Det skulle få torka upp lite innan han vattnade nästa gång. Fast en bonsai fick aldrig torka ut helt, lika lite som den fick stå i vatten. Rötterna behövde syre. Han hade därför utvecklat en ritual för bevattningen och vattnade sina krukträd varje kväll innan han gick till sängs. Det var hans kvällsbön typ, hade han allvarligt förklarat för moder Anna Maria, som hade tyckt att det var en ypperlig kvällsbön. Han hade en gammal PET-flaska för ändamålet som han stuckit små hål i korken på så att det blev en fin steril. Av farfar Folke hade han fått en fin duschflaska av mässing. Den hade i sin tur tillhört hans mamma Dorothea som brukat duscha sina porslinsblommor med den varje morgon. Så nu hade Hilmer fortsatt den traditionen som typ morgonbön. I början av sin bonsai-mästarkarriär hade han gjort misstaget att alltid ha en aning näring i vattnet så att hans träd ständigt fick en gödselgiva med varje vattning. På sommaren hade han tillverkat gödselvattnet själv med brännässlor, vallört eller åkerfräken. På vintern hade han använt en gnutta kiss i kannan. Lillebror Henning hade brukat hålla för näsan, grimasera vilt och kalla rummet för dyngstan. Alltså var det ett utmärkt sätt att hålla bonsajerna säkra för hans klåfingrar. Henning begrep inte ett barr av bonsajkonsten. Men numera visste Hilmer att den där gödseln inte alls var bra för dessa små tallar. Först och främst skulle man inte gödsla när trädet höll på att anlägga nya rötter, eftersom en rik tillgång på kväve hämmade rottillväxten. Därefter skulle man inte heller gödsla, för målet var ju att skapa balans i trädet. Ett litet träd skulle också ha korta bär, inte långa. Och ju mer näring tallen fick, desto längre blev barren. Hans bonsai-guru Eva hade förklarat detta för honom. Där du hittade tallen längs vägen var det den näringsfattiga och torra platsen som skapat trädet. Ändrar du på de förhållandena med en massa vatten och näring
växer tallen iväg och blir en vanlig tall. Fast att han slutat kissa på träden behövde han ju inte upplysa Henning om och mista avskräckningseffekten. Hilmer hade vänt och vridit på krukan fram och tillbaka flera gånger. Nu hade han slutligen bestämt sig för vad som skulle bli framsidan av trädet, ur vilken vinkel som det alltid skulle betraktas av åskådaren och vilka grenar som han skulle ta bort. Visionen av det fullvuxna trädet med den lutande stammen var tydlig. Karaktären och stilformen var klar. När det gäller barrträd som inte kunde bryta nytt på gammal ved, förutom lärk då, så var det oerhört viktigt att ha fullständigt klart för sig vilka grenar som skulle behållas. Han måste kunna se långt in i framtiden. Se hur trädet ville hålla ut sina grenar, liksom avteckna sig mot midnattssolen. Märka ut de rätta grenarna med snöre och linda vissa grenar med mjukfodrad metalltråd så att de växte i rätt riktning. Han måste öppna upp grenverket så att man kunde se in i kronan. Trolla med perspektivet så att det skapades ett djup genom att börja nerifrån och välja ut en gren till vänster, därefter nästa att växa till höger, sedan den tredje bakåt. Därefter upprepa sparandet av grenar, vänster, höger och med flest grenar bakåt eller snett bakåt samt färre grenar framåt. Kompositionen fick inte bli platt. På några år skulle han ha förstärkt karaktären och intrycket av ett uråldrigt träd vid foten av fjället. Det fodrade fullständig koncentration, något som inte var helt lätt med fyra busiga småsyskon. Hilmer, mat! Henning stack in näsan i rummet, rynkade på näsan och vrålade budskapet en gång till innan han tjongade igen dörren med ett blä, här luktar det skit. Hilmer lämnade sitt nyaste projekt på skrivbordet. Efter maten skulle han ställa tillbaka den utomhus, för den trivdes inte alls med förhållandena i det varma pojkrummet. Den skulle till och med få övervintra ute under snön tillsammans med den påbörjade lärkskogen i nätt bordsmodell. Han suckade tungt. Att ha en lillebror som inte begrep ett barr av den svåra konsten att komponera växter skulle vara ett tungt kors att bära för vem som helst. För en blivande bonsai-mästare var det sannoliken som fem spikar i köttet. Han skulle beklaga sig för moder Anna Maria så snart han fick tillfälle. Hon skulle säkert visa den rätta förståelsen för hans svåra situation som konstnär.